Jim Carrey anklagas för att ha gett sin ex-flickvän- Catherine White pillerna hon använde för att ta sitt liv. Och Nu påstår hennes make, Mark Burton, att stjärnan ljugit om att han betalat för begravningen. Det står att läsa i en rapport till rättegången mot skådespelaren. Burton menar också att Jim Carrey utnyttjade dödsfallet för att få publicitet. Han anser att stjärnan gick på begravningen endast för att visa upp sig som en bra kille. Men nu slår Carey tillbaka mot anklagelserna. Han menar att ex-flickvännens problem uppstod långt innan han träffat henne och att hennes död var utom någon annans kontroll. Carey säger också, enligt tidningen Mirror, att han inte tänker tolerera ett hjärtlöst försök att utnyttja honom och kvinnan han älskade.